Okay. Den som jag ska gå igenom är längdenheter, längdenheter, hur man omvandlar dem. Så det här är repetition, som sagt jag kommer inte att ge många exempel eller kanske inte alls någon exempel, men jag ska bara gå igenom. Alla fattar? Okay. Längdenheter i Sverige använder vi den som vi använder som standard är meter. Och i kapitel 1 kapitel tror jag jag, jag jag gick igenom den kallas prefix. Och vi har ju prefixer, decimeter och vi har ju centimeter och sen vi har millimeter. Och sen vi har också kilometer här och sen vi har mil här. Okay. Den var fel. Det ska vara här under kilometer och sen vi har mil här. Okej, okay. så om vi skulle titta på att uh, om vi skulle omvandla från meter till decimeter så multiplicerar vi med 10, känner igen er. Jag har gått igenom den här multiplicera med 10. Så om jag skulle omvandla från meter till millimeter så skulle jag multiplicera 10 gånger 10 gånger 10 eller 1000. Fattar ni? Vad bra. Och det samma här också, från kilometer till eh, meter är det multiplicera med 1000. Därför att kilo betyder 1000 och sen från mil till kilometer är det 10. Gör man tvärtom så dividerar vi istället. Så Dividerar vi med 10. Dividerar vi med 10. Och sen dividerar vi med 10. Och sen 1000 istället här, det är den som är kanske är lite konstigt för er sen. Och här är det 10 igen, så mellan kilometer och meter är den som är konstigast. Så kom ihåg den, det måste den här kunna utan till så att när ni behöver omvandla saker och ting så behöver ni inte tänka på eh, heter hur ni ska om, omvandla. Det nästa är ju enheter. Och innan, och vi har ju den här kvadratmeter som vi har för standard, Innan jag går igenom den så har jag den här, till exempel. så Vi säger att den här är en meter, det här är en meter, den är en kvadrat. Så orgeln på den här är en kvadrat meter En kvadratmeter. Okay. Eller samma sak som en multiplicerad meter multiplicerad med meter betyder det. Det är därför att vi har en kvadratmeter. Om jag skulle omvandla den här till decimeter då, hur många decimeter är det? En meter är samma tio decimeter. Så det betyder att om jag har en kvadratmeter det är samma sak som ett multiplicerat med tio decimeter multiplicerat med tio decimeter. Alla fattar. Vad säger andra? Mm. Vad bra. Då är det hundra kvadrat decimeter. Så om vi skulle titta här nu, här är vår standard igen. Vi har kvadratmeter, vi har kvadratdecimeter och vi har kvadratcentimeter och vi har kvadrat millimeter. Denna gången, vi gör inte med tio. men med hundra. som det visas här. Okay. Förra gången, då multiplicerade vi med tio. Med tio. Med tio eller vi vidare med tio. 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 Men när vi pratar om aria enheter och det ska vara ett ord förut, då använder vi hundra istället. Det är det. Det är äh, Multiplicera med hundra. Multiplicera med hundra. Och här dividerar vi stället med hundra. Dividerar vi stället med hundra. Dividerar vi med hundra. Ibland använder man kvadratkilometer, särskilt när det handlar om stora ytor till exempel i Sveriges area. Då använder man kvadratkilometer. Den här gången är det jättemycket. Då multiplicerar man med en miljon. Nej, ett tusen gånger ett tusen, ja det är en miljon. Eller dividerar med en miljon. Okay. Som sagt, den här måste ni kunna till också. Den sista som jag går igenom är inte sista. Men, eh, eh, en gång till. Mil, nej, vi använder inte mil egentligen. Men om ni vill att jag ska gå igenom bara den så har vi mil där, kvadratmil. Det är samma sak här. Det blir 100 istället. Divider med 100. Så, ser ni att den här betyder tio gånger tio. Alltså, innan vi hade tio men nu har vi tio gånger tio. Det nästa som jag går igenom är volymenheter. Det är ett ord också heter vi har två sätt att räkna. Vi har liter och vi har kubikmeter. Det är den som gör att det är lite svårare. Jag börjar först med kubikmeter. Så har vi kubikmeter här. Vi ska inte använda kubikkilometer så jag ska bara använda kubikmeter här. Och vi har kubikdecimeter. Och sen vi har vad har hänt? Eh, kubikcentimeter och sen vi har kubikmillimeter. Där. Okay. Eh, om ni har sett innan så har jag, jag ska titta här en kub, jag ska rita en kub här. Ja, vi säger att den här är en kub. som har sidan, en kub har ju samma sida. Ser ni min eh, kamera? Det här är en kub. alla sidor är likadana, så om jag säger att den här är en meter, så det betyder att jag har för att räkna kubbens eh, volym är en gånger en meter multiplicerar en meter. Det är ju en kubikmeter. Alla fattar? Mm. Men det är samma sak också som tio decimeter. Så om jag har tio decimeter multiplicerat med tio decimeter multiplicerat med tio decimeter, då är det tusen kubikdecimeter. Så, Så ser ni här nu, första är det bara gånger med tio, Den andra multiplicerar med hundra, Den tredje, vad tror ni? Tusen, jättebra. Då multiplicerar vi istället, eller dividerar med tusen. Med tusen. Vi med tusen. Det blir jätteenkelt att komma ihåg, eller hur? Det finns en, ett mönster. Mm -hmm. Det betyder att man har inte kommit, man har inte gjort den tillräckligt att komma ihåg när man får Glöm, glöm den. Så se till att repetera, repetera, det finns ingen som heter overkill när man pratar om att repetera eh, i matematik. Okay? Och nu ska vi titta på liter. Liter är ju den här. Eh, en liter. Eh, då har vi liter där. Och vi har mm, deciliter och sen vi har centiliter och sen vi har milliliter. Och det är samma här, det är inte så svårt. Multiplicera med tio Multiplicera med tio Multiplicera med tio Och sen dividera med 10 Dividera med 10 dividera, dividera med tio Vill man omvandla från Kubik därför det finns kubik och det finns liter. Det här är exakt lika. En kubik, decimeter är, en, ja, en kubik decimeter är lika med en liter. Okay. Glöm inte det. En kubik decimeter är lika med en kubik är en liter. Ja. En kubik decimeter är en liter. Så om ni har en liter, en, en, ett paket liter eh, yoghurt, det är ungefär en kubik, nej, lika mycket med som en kubik decimeter. Och sen har vi en milliliter, är exakt lika mycket som milliliter. Okay. En, en kubikcentimeter är samma sak som en milliliter. Jag skriver här, en decimeter är samma sak som en liter. Och en, en kubikcentimeter är samma sak som en milliliter. Okej. Okay. Yes. Och den sista som jag ska gå igenom nu är enheter för, enheter för vikt. Och vår standard där är gram. Okay. Så har vi gram här. Och sen vi har milligram. Tyvärr, vi har inget annat men på andra sidan vi har som heter hektogram och sen vi har kilogram. Okay? Så, uh, från gram till milligram, det är direkt tusen. Från milligram till gram, då dividerar vi med tusen. Fattar ni? Mm. Från hekt 2 till gram, då multiplicerar vi med 100. Det är jätteviktigt dessa därför att eh, det är inte ofta att ni använder dessa. så Ännu bättre att det, ni måste komma ihåg den Och det är lite oregelbundet med enheter för vikt. Inte samma sak som längd, volym och eh, area. De är regelbundna men inte för enheter för vikt. Och det finns 10 hektar på en 1 kilo. Så man multiplicerar med. Dividerar där. med 10. Som, som ni ser här om jag ska gå direkt från kilogram till gram, måste jag måste multiplicera med 10 och 100 det blir exakt samma som 1000. Okay? Och som jag har sagt innan så jag, uh, jag, uh, jag ska inte gå ge exempel därför att den här Kun, måste ni kunna redan innan ni kom till den här gruppen egentligen. Men som sagt, det är jättebra att jag repeterar den. Så om ni tycker att det är svårt att förstå nu, det är lika bra att eh, titta på genomgången en gång till. Jag ska